Var vill du fortsätta, Serpenta? Hur ska det gå för sakerna av Johanna Söderman? Alltså gud, vilken fin dammsugare. Ja, det är så här att om ni trodde att huvudkaraktären för den här boken är saker, då hade ni faktiskt helt rätt. Det är så att huvudkaraktären för den här boken är faktiskt, som ni ser här, en hink, en golvmopp, en dammsugare och ett strykjärn. Men de här sakerna har oturen att bo hos paret Slängsson. Oh, nej. Som lever upp till sitt namn. De slänger saker så fort de slutar fungera. Kanske man bara skulle behöva avkalka strykjärnet. Då skulle det ha varit som helt nytt. Men nej, paret Slängsson slänger sakerna då. Till slut blir de här sakerna slängda till återvinningen. Nej. Kan de här sakerna bli räddade eller kommer de få ruttna där i all evighet? Oj, det är inte lite som står på spel där. Ja, men den har jättemycket humör i sig också. Jättespännande och jätterolig. Men den handlar främst om att vi måste ta hand om vår jord och vår natur. Bra budskap. Bra sätt att rikta sig mot barnen.